Borstlös gunggrind mot kollision från waubi Teknologi Technology CO, Limited Produktfunktioner Markera led blinkande riktningsindikering. Automatisk hemfunktion Grindarna återgår automatiskt till den hindrade nollpositionen efter passprocessen Avstängningsfunktion När strömmen stängs av öppnar systemet automatiskt grinden, vilket är bekvämt för evakuering av människor. Uppfyller kraven för brandskydd. Antilegal intrångsfunktion När kortet är ogiltigt, inget kortsvep eller ingen trafik är tillåtet, kommer tvångsinförselkanalen att betraktas som olagligt intrång. Systemet larmar automatiskt och stänger vingporten. funktion. Fotgängare går in i passet från motsatt riktning innan passprocessens slut kommer att behandlas som ett omvänd intrång och systemet larmar automatiskt och stänger vingporten. Antitydning funktion Fotoelektrisk omkopplare upptäcker trafikförhållanden för fotgängare och upptäcker efterföljande fenomen. Personen bakom håller fast vid personen framför och försöker passera utan att dra ett kort. Systemet larmar automatiskt och stänger grinden. Intelligent länklarm, inkluderat olagligt intrång, motsatt trafik och andra larm, kan utrustas med annan larmövervakningsutrustning, i form av ljud och ljus. Om det krävs ett blixtlarm måste det lägga till ett upplyst larm i huset. Infraröd antinyp. Installera flera par fotoelektriska brytare i området nära grindens rörelse, antinypa område. När personen eller föremålet i anti-klämningsområdet upptäcks. Håll sängar öppen tills personen eller objektet lämnar antiklämningsområdet.